Alltså, han krossar. Vi kan ju ta vår, vi tar vår portal. Är ni med? Ta med portal. Lyssna. Jag tar kuppen. Vena, du måste lyssna, Vena. Du måste lyssna, alltså. Jag med. 100. Crack. Vilken är två? Båda är toppiga. Nej, de är så jävla låga. Fuck en. På. Ett hopp jag healar. Två döda. En till. Jag fuckar allihopa här. Han reser sig själv. Eller? Han reser sig själv. Fuck alla fan. Snyggt. De där tryhard är ju där. Ja, det är de. Fuckers. Eller gjorde vi tryhard faktiskt. Spelade safe boy. Han stod här som en bot. Han stod med sniper. Det var bara Karl Erik fan. Måste göra det. Oh. Ja, för då broke out damage oss. Fan, carry är ju fan långgången.